Vi ska över till vår reporter Therese Cedergren som har åkt till Limhamn utanför Malmö. Och vi undrar ju såklart, hur känns prinsyran av där i hertigdömet Skåne? Ja, du anar inte. Här kan jag också säga, här i det här bageriet. Här bakas det som aldrig förr. Oscar-bakelser, Oscar-tårtor. Och det är enorm produktivitet vid den här tiden och har varit hela natten. Jag har bredvid mig mannen här som är skapare till den här tårtan. Vad säger du? Vad är det som är så unikt med den Oscar-tårtan? Unikt är det väl i den bemärkelsen att vi har försökt twista till den vanliga prinsesstårtan till att bli en liten prinstårta. Den påminner om en prinsesstårta, innehåller blåbärskompott och en vaniljbavaroise istället för de vanliga hallon och grädde då. Vi har försökt dekorera den med anknytning till att han faktiskt är hertig av Skåne. Eller hur, hertig av Skåne? Hur känns du? Du är också Skånepåg. Hur känns det? Ja, men det är roligt. Det är roligt såklart. Och det är roligt för oss i konditoriet att folk vill uppmärksamma det. Precis, för intresset för det här. Hur skulle du vilja beskriva att det är att äta såna här kungliga bakverk? Vi brukar säga att det finns alltid en anledning att fira. Och idag så är det ju en extra bra anledning. Väldigt många som tycker det är roligt när det händer någonting. Kronprinsessans bröllop och födslar har varit jättestora i alla konditorier. Och idag har vi en lokal anknytning också, så det är jätteroligt. Men du, den här skånska Oscarstårtan, varför inte spettekaka? Liksom? Ni kör på den vanliga grättårtan. En spettkaka är jättefestlig. Den är väldigt skånsk. Men vi tycker att det här ska kunna firas i hela Sverige. Så att jag hoppas att det är andra konditorier runt om som tar upp detta. Även om han råkar bli här till Gustav Skåne. Men man undrar ju ändå lite grann hur många sådana här tårtor och bakverk det kan bli idag då. Vad kan det handla om att ni kommer att göra? Vi kommer nog till att göra tårtor och bakelser till 400-500 personer. Hälften i tårtor och hälften i bakelser, det tror jag. Men alltså, nu har vi stått och pratat här ett tag. Alltså, nu måste jag bara få ta provsmaka den här. Den här Oscar, den här, eller vilken? Ja, okej. Okay. Ja. Innan jag ska provsmaka här så måste jag bara säga att det här är vad skåningarna sa igår om det här att prinsen har blivit hertig av Skåne. Det är ju jättekul att hon fått en pojke när hon hade en flicka innan. Absolut. Och roligt för Skåne. Varför är det kul för Skåne? Ja, alltså det är ju många län att välja på. Och att Skåne har fått det känns ju väldigt speciellt. Men om du nu skulle ge honom något råd när han växer upp, vad han ska besöka i Skåne? Nimis på Kullaberg. Tycker jag, för det är ju liksom en fristad så här liksom, eller ett eget rike som han, Lars Vilks då, skapade för länge sedan. Om du skulle säga så här typisk skånsk på scen, vad skulle det bli? From Skåne. En gås. En liten gås. Ja, många stolta skåningar, det tycker vi är härligt. Man kommer att få käka många gåsmiddagar. Förmodligen.